jordgubbslisa. Ja, duktiga. Det är jordgubbslisa. Red bebis. Detta är jordgubbslisa. Luva. Red i all lyn. Det är luva. Duktig hund. Detta är luva. Red bebis. Gork. Duktig hund. Det är gork. Ridalli. Detta är Gork. Fåknappar. Ali. Fåknappar. Ali. Fåknappar. Fåknappar. Duktiga. Det är fåknappar. Får jag få knappar? Duktiga. Detta är få knappar. Ren bebis. Libero. Duktiga. Det är libero. Detta är libero. Duktiga. Evan. Det är Eva. Detta är Eva. Red bebis. Yeti. Duktig. Det är Yeti. Detta är Yeti. Duktig. Giggle. Detta är Gigel, duktig hund. Rytaren. Duktig, det är rytaren. Detta är rytaren, duktig hund. Ross. Ross. Det är Ross.